Nu ska jag ge ett exempel på en dialog mellan två personer där de här två personernas två lager är i spel. Bakgrunden. En lärare pratar med en av elevernas föräldrar. Å ena sidan vill föräldern prata om barnets bästa, men å andra sidan vill föräldern bevisa att hon är en duktig förälder och att skolan inte förstår hennes son. Å ena sidan vill läraren prata om barnets bästa, men å andra sidan vill läraren tala föräldern till rätta och bevisa att barnets tillkortakommanden beror på uppväxten. Där har du bakgrunden. Här kommer dialogen. Vad kul att du kunde komma, säger läraren. Sätt dig. Nej, det där är min stol. Åh, förlåt. Föräldern flyttar sig till en annan stol. Ingen fara, det kunde inte du veta. Hur går det för Emil i skolan? Jag vet inte vad jag ska säga. Han mådde bra i somras, men så fort han kommer hit är det som en annan person. Som du såg här så är lärarens och förälderns två plan i spel samtidigt. Läraren är artig, professionell, civiliserad, men samtidigt driver en annan agenda. Eller är känslomässig, låter sina egna behov driva. Och föräldern är artig, professionell, civiliserad, men hennes andra ociviliserade sida skiner igenom. Ja, där fick du någonting att fundera över och skriva utifrån. Lycka till med romanen!